Neste, lite problemløsning. 200 deler av et tall er 4. Altså 200 deler av et tall, det vet vi ikke, er 4. Hur man löser en ekvation, vi multiplicerar båda led med 7. Så den här blir 1, så är det bara 2x är lika med 28. Eller jag behövde inte skriva egentligen 2x är lika med 4 multiplicerat med 7. Dividerar båda led med 2. Så har jag x är lika med, den här blir 2. Då har jag bara 14. Och det är också lätt här. Men den här tanken är jättebra när ni pratar om stora tal. Att man kan förenkla på det här sättet. Okej? Okay?